Välkommen och välkommen till Disten här i Sarpsborg och i Norra Gatan, toppdister och i mitten Viking och KOI. Och Liene har varit och hit upp nu en gåva löten, tar 22 spelare, låt dem bara kanske allt för ett nämna kvar tar det som vännerna Bayer har kostat sig till början. Och tackar vi hemma i Viking så det tar 11 Hesser, Elias Rasmussen, Hannes Jakobsen, Atle Gregersen, Frau Benjaminsen, Sölve Vatnamar, Erling Jakobsen, Hans-Jörgen Djuros, Soren Angel, Gerst Hansen, Gunnar Vatnamar och Adeshina Laval. KOI stitlar upp i Hessen 11, Meinhard Johansen, Jonas Klint Rasmussen, Ahmed Mujdragic, Adu, Johannes Bjärstaloy, Paul Kletskar, Hörder Askam, Oliver Niklasen, Jakob Andreasen, Semir Hatsibulic och Johannes Danielsen. Ja, Johannes Jakobsen kvätt är det för Lee som vännerna har valt sig. Vi så jag är inte gå spelare ut ja. Bunchen on är det onkel spelare som inte för vi det eller sartona dispositioner som vännerna har just vi att det blir en andra uppställning. Ja, så tänker vi inte lite så är själva det att mot så att det ska spela i halv man har på vinna gå sig här så jag Hans Paul Samuelsen börjar bunchen on och Soren Angel det kommer in och det vill väl Jev och på att Mara Station i mot till ska vi hämta motståndaren här man kanske hamna vatta i att det blir ganska möjligt ju större man spela men här vet man kanske att man får ut och rent fysiskt kan man så räkna att matcha KR som här var ja station och kroppstation chanser som ska man chatta av de går ut tänker någon och Colin I vet inte det är ganska en nutje mer in I mån till sås till väl Oliver Niklasen att Isak Simon så det bunch nu så att är en bröding så jag tycker vänner har som så nökt det står ju att ta vinna rätta Sandford I Klaxvik mot det same så statist och det har ju några kommer efter det för att så som tar skulle spela en sån där stå och vinna öliga trick men det som jag också om det är ganska det att Isak, de som är spalt ut av vänstra kanten Meire, han vill gå fram med resten ganska. All är kanske Meire styrkorna och I varje person är förhållsvis nytt och utomot avskriva blä. Så det kan att man ska vara isen att köra också att det att tycka ganska fest men kanske när vi några ska smaska så vid inte doma men alltså hvis man ska läsa något ut för det så kan det vara det men du tror inte vi med hållast till KR utelis så är det den distor som tar nöjaste för att vinna. Ja, det har vi hållt alltså vi har vi ska leva 8 för stion och KR vi 3 för stion och till så det här att det som går till rockna kan finna det att det är 5 mån ja. Distor vackas ju I kapingenjör och skulle vi ha ska man säga reell spänning går ju att så ska KOI helst vinna den destination. Och jag tycker vi att en young like är kanske minna läge för KOI för fänga vad kan tycka vad kan är rymligt tycker vi att här de senaste 4 destination får så för att är station att är klara att spela FM hade att till Göte. Och Eisen har I hoa ska man säga distan linje av ett där KJ Hedlund sig upp 6 rätt I havn har vi Klaxvik är öle trouble district där så kan här så ja så det tror jag det som inte är lättare och trouble district så Viking är kanske och Ronavik mot NSOIs här där annars har haft öle gott täcka till det är skalt att det inte kommer stäv vi öppen Ronavik då är det kommer fyra så att tycker vi kan att det står lag jag lägger så är det ett land nökter som Ukaspel men det är ju sjön allt anbakus distrin det måste ju ut och för hever där står man och allt försälja men vanande värld är det som corners för sätt att in på att vinna och vi får kanske I större mån en där man kallar vi en öppna fotbollsist där inte det att för värde till det så syns det vi hit för att man så här Bruksleie domaren Ransen Jurististen och igång och vi så jag och I Blavon Bona och Kvidon Brokon spelar från att I västra ändan här I Sarpsborg och Vikingarna och såna vanliga ljusa gröna Bonon och svarta Brokon så är det Vikingarna som börjar brackliga och Jan Spjärtal I rönn så vi skottet av mål men det är väl får man 4 och här är som det Eva läst Eisen I högra har vi sitta inne så är det kokar utan om är fullt av askvaron och
bäge klatschinkar och hemma och askårar har man sett så inte om vi fyrverke och blosson, ljusblosson och första så innan så har det en vanlig migdaver så lagt upp till en rattan topptist och i förska kaffingen. Och här har vi Adesina Laval, han fima framherjan så Vichinkon som har varit först i havn och spalt upp på 60 över vid lägga att mästare och så är Eisner vill ju hopla för det och spalt och har ranst Vichinkon Hotler. Så blev frispark och mer kvar i halvene. Och det var Ado som blev inte crusher från Benjamin sen kom några härliga och han. Och Jonas Lischibaren vid dem långt och sparskonon. Och bollen kommer fram i brostein och här Anchen vant i affär också och Elias har bollen. Jo, ja, och Atle Gregersen han blev sidan till en löte men han har fått natter. Så det är ganska akkurat som Bender att det är spaltet center vi kräft någon. Ja, man får upp i en ska vi säga när det så vi tvär kvar här ja, men det var inte om men alltså man kan väl för det. Men vi såg ju just kvar alltså bollen Jonas och så en diagonal sändning ja? Och det är ganska tä som tar halta Emmet Sinio så Mölder vinner första bollen där och men så söker där nästa bollen där och hoppas kunna skapa Mölder ut för att tog. Ja, och bollen ferast mellan blåar och ljusa gröna nu en löte och Kai Holmen och Solla efter en spelare av Vattland och nytt frispark. Så vi det shortly kommer igång den det är några statcher här vi frisparkon och spelare som detta. Och här är det nog Mauren Oliver Niklasen som har finnit chansen här av vänstra Vanche och inte Isak Simonsen som plattar var också är sönder. Och i tog like någon och det svidaste inte att Jonas han center så här ballonbollen här fram och Jack och så är bollen om att töker in i Brostein och Chadamon. Här är det så Wichikaner Sölve Vattnamar och så blev han liggande så här blir färdigt till makronerna till det som tror såna onottliga spel någon till bara vi då spalt nu i 2 minuter så har vi en 4 spelare lige efter då. Ja. Och hesa för ganska allvarligt. Vi hade för en Sölve ser ut som han fick ordentligen stöt här. Ja, det har en ekvar att här är det nog Sölve har bollen och så ska ta den så bollen fram med vissa men sparkar oj så långt frasar men satsar så lugnt där Karin kommer förra bollen och så får han väl foten till Karin och ett annat där. Jag känner bara ja. Ja, så ser du det är trubbelt så första lötna att få en avvisa gångta spelet ut att stäcka alla tojna. Ja. Tre med som ligger nog gott och inte gör det långt med på att så smaj förstår jag att spalt för en inkas när frusbar som tänker att det kommer ju gång för man. Nej. Det är just det. Och det är inte alltid så här tojande Disney blev så vackert så underhållande så att att det ständigt snägga spel och tog vi det affärer till Stali och i närdes nu. Adesina Laval vänder sig Hägnesliga här har botten fram vid Chassar. Erling Hanus. Ja, så jag kan röna trusta som så rymla framåt här då. Så att vi ska lägga inte få ska man säga fria spela bollen och så vinna så öka spegeln och komma så långt fram och vart och så sen fram så att det är ganska lönsamt och tycker jag kan är sen tar vidare ju av att Viking öle stärker på debosögnar och ställer tillbaka inkast och hotnarspark att se att det ganska och ska man säga planen så timon så att det sagt så att vi drar halva där långt veck från och mål så att vi inte kan få för nekvar som är stövner där kunde bli farlig. Och så är det trubbel där för Tamaralda stöven här och botten stackar det under här och här. Erling Wichington så båda bollen i rätt och så ett ordentligt spark kallt ut i hinändan Hans Jörgen Juros och menar det kommer mål att chocka och efter och ja han är väl nu så igen Christian beskatter. Ja, så som händer Christian börjar ju det kan ju kan bli farligt. Ja, Gunnar Vattnamar för strax här Sean Wichington och han renner lika som Olav är en alert går sker men nu är han Sean här uppe i hotne och så är det Vattra 4 bollen över ute. Och jag husar att det är klaxskinkar som får inkast
Ja, Meinard och Christian. Alltså Christian börjar ju i Malmö och var väl satte som tant som skulle till stand Malmö och gå i flyer fram efter, men så för Kai är sån en avslut på 6 och klax och 5 inte kan det vara. Christian Malmö han var avsätter att han har tandistarna och Meinard stod så till lämna skatter Christian Malmö och Meinard friskgratter och så för Meinard första väl eller så han första väl som Michel. Ja, nu vet jag inte säga om skattet. Det vill säga att det är inte det som är det. Det var alltså nu är mina vi skatten med det där och tar en friskgratter så så det eller inte så nästan som det var ja. Christian så säger jag det där då. Det blir ju i Christian Malmö och så fick Meinard skia och så står Christian Malmö efter och så visst så huxar ganska flest att så ständer Christian resten att Christian är enkelt och hvis man huxar sin framåt så är ganska ta väl men det var ju att Meinard kom för efter så fick han plats i efter där. Ja, Christian var ju Malmö så kvar i allt kappingar i fjör. Ja, här är inkast. Nu är det Karis mer inkast. Det är Oliver Niklasen, vänsterbacken, som täcker inkastet. Och det är Gunnar Vattnamär som färdas där av bottnen och han får så är det inkast Lovichenk. Gerst Hansen. Ja, och så är den halten för det och här var från Benjamin klarar. Ja, men hur ska det ett inkast som är mittemina och 16 meter och det ska inte bo från Anton i Rome men alltså inkastet kommer långt och han vill snitta vad gör och för så bara på främsta vilka lägger som är från här alltså skall här från måste man säga kunde ske inkasten bliva vanda mycket. Laval, vad är det? Soren och man missar bollen. Och Johan Danielsen fick en frispark höger med. Ja, vi har spalt igen här 8 minuter här i förra halvlek 0-0 och det är inte så nära sammanhängande spel än. Nej, det är att vi blir inte vi brukar snacka angst men vi ser där föll bak från annan. Ja, ja. Jag har sen fullt att säga men då är ju men alltså när det är inte ens allt det halloj här men allt samma att tar är så ska man säga tendra till dessna så är det väl trubbel att få några flottanspel ut där sitt och illa tatt och kvar öron och kvar Lino vill ge Hinlin fri till att det bitcha nägas mest upp i över och illa tatt att in. Ja. Och här var så en ränta senta västra vång Chaka i stä men sent inte var snart gå hon får ut och ta inkast till så färre och här är nytt inkast och inkasten är näck här till och vi kan ner framåt till Sölva och hälen under bollen men bollen ändrar ju minor till i kvar i Malmö. Fotbollslugen är av dem fräve alltid vi kan säga. Och som sagt näkkur avskårar. Så Rönne Kavi. Jan Spjartalöy. Långsändning Chavishingon och här ständer Ahmed Mujdragic och han lägger bollen åter till Meinard i Malmö. Hörtur hever en annan han är framme för mig vägen. Han tar ju Dragic och Jonas med. Ja, så Rönne Kaja bitcha alla upp till Ado till Jan Spjartalöy. Så det är Hans Jakobsen som finns på bollen. Men sen till bollen fram till den ensamma mannen som blir efter ansvar av 2 öron. Ja, där vi alltså det som då så ut där kapitel blir ju alltså att Klaxinga fjärde efter hörde det att han skulle kanske La Mange Generals vart han att han skulle vara samman med Jonas och Miverne men så är det nog mer till att det har varit imsiskeja runt omkring vänstra back och högra back och att det var nog farligt som nog. Ja, Jan Spjartalöy väl in för det. Och här var när vi Jakob Andreasen kom vi attade stånk här men
Hade var så ett uppbyggt allop. Ja, och gott inlägg här och jag går fer upp igen närdes när men vi är så mycket snack snärar och gäst att han är färdig shortliga hade ju ana men fint inlägg här från Jonas. Men det är något som jag tänkte vi har raska med att Atlan har väl alla tiden varit han skulle spela i Mivern så visst men jag tror att sker har varit och man kanske inte följt klax man har haft där rötte männer till röja till platsen så är hört att bli brukt till imsk plats ja. Gott plats till Gunnar Wattnamar höger med. Men han fick stämmer alla botten och han får ut till inkast till KI. Och här så jävla hört om man missar botten. Och det var nog Gerst Hansen vi tar med långt och inkast någon som ska kasta. Vi såg ju Janne att det var om reppe att där sportes en Malmö lägger på sig och i så en ankel slättjan att det är vi hade någon och från Benjamin sen la slåta i 18-4. Men här är det så Alder Oliver Niklasen som kommer fram och ska la botten ut men det var nytt inkast det synte framre än Janne. Och Gerst Davnutsson. Ja, inte helt vandalöst men Klaxinga finns så botten utatter så det blir inte en annan för. Salve Wattnamar in 4 och han ska låta bollen och Meinar Tevran. Ja, men här så jävla inkast är själva vanda med Karen här tar det vart fullt in i 6 meter så kommer bollen ut från åter och så vinner Wigan och så kommer det så vi ett inlägg mot Attarstång här så få så att ja och till isen till vi att alltså Kajur allt fullt att och det är ju ändå att där skulle vara ordentligt för det här men det bollen som heter från åter så är sannolikt ju hela större för att det är Wigan lägger som är lyckas så först av bollen och något fall det. Ja, och till Jakob Andreasen som blev laser missar med flatten för det. Oj, här var nervig. Och men gott värre spel så var det Erling som kom ner. Ja, och hade ett time som ordentligt tatt vi att Kjolman här då. Det var lägga han var ner där och få skala han fick så skala bollen akkurat på mig men det får inte harst flatt inlägg från Jakob här och trots att man säger knalla bollen bara för flatt och jag tänker mittelvinner fortsätter kan allt mitteln himmel och gör hämta och det var lycka vi has för. Jan Spjärtalöv vi hade någon sparken. När målen on och man får akkurat nevan ut ur Brosteinen. Så där Semir men han missar bollen ut av vattnet och inkast till Wiching. Här är farnen 13-14 minuter och här är framvis 0-0 mellan Wiching och KI. Och till Wiching som har bollen. Gerst Tevran här Arakamina höger med fram efter till Sölva haltje och så är bollen blir ute och KI är inkast. Det är Oliver Niklasen som kastar in. Det är mer hesemejen, alltså vänster switch och höger switch Wiching spelar ju inte. Ja. Men jag tycker det här som Eisen är bärlinje av Josh nu att det är akkurat att för in och röna vinna ska man säga. Vinna så att distarna så är små distar som alla tön är ju i själva det stora distarna att vinna harradöm i vilket tildöms att man säger vinna mivötna och så styra det här för fram efter här och här stannar linjen någorlunda jämn. Alltså det är bärlinje av otroligt rösk och allt det samma i fotbollsspel inte vart att stor och möjligen inte vart stor än vi har haft en två inlägg från KO och så och inkast från Gerst och inlägg attarna och det lyckas vet jag. Så där då släpper väl Jackson höger med in i Brostein väl för det han ska loppa ett domar för det. Point och alla på att Jakob. Ja, super. Och efter Jakob va? Ja. Ja, super gott inlägg och jag ska bara få pannorna för alltså kommer under bollen och för bort på mat. Alltså möjligen är faktiskt så mycket större att I hade att han ska nästan skora på. Eller går så ser få malmannen och måste klar på. Ja, men kan jag över vanta mig här till en hinner halvtid vi torja se nu. Ja, men detta var ordentligt farligt och inlägget så Jakob och Johan i Eisen som Erling fick skåla på mig så det var öjligt att vi Eisen här då. Så det kan ju ganska skaffa bättre stövnar och jag hade väl säga att det är en som stor malmö att ja. Och inte sagt lägger inte med svar in då. Nej. Ja, ett kvarter färre och en 0-0 här i Göte, men nu är det lika som Löv kom ju i distan och tar gåva spel i hur resten är att se i Glotton. Och det är kanske KI som har haft månen här till. En kast till KI.
Och till Oliver som tar till Jakob Andreasen. Och här ja, botten över gjort det så. Så det Gunnar Vatnamar. Och han släpper Häcknäs lea fram vi. Oliver. Och så in 4. Annars skulle Meinar kunna finna. Ja, man ser Gunnar, alltså han är ganska vunnit sig fast på oss. Han blir ju i sin sista dista, så att det går klart så helt han ju och är profil George Wislum så av bunchen så att samma gör också som över ska man se hot tillbaka. Och vi vet att han ju är för skrämma alltså. Ja. Då står vi så är det så att vi är Europa Cup, han ska det. Ja, jag ska sluta i hopp eller kvar där. Det är nog. Nej, minst inte för. Laval skårade första. Och nästa Handels nej. Handels Jakobsen där för Brosparch och Laval Sigersmal. Ja, men nej så han skår landskapet i isen. Ja. Och alla är mest som inskiftar. Så är det frispark åter till KI. Venstre med igen. Ja, Alvar Butchingshalvene. Johannes Bjartaløy. Högt en 4. Punchen här har under bollen. Han får ut linkast. Nu vi har han läge. Ja, det är att det där Johannes Bjartaløy så räknar man vi att det är lite lösen bättre, ja, men jag tycker att det sikta efter attar omran här så ska komma den in där och möjligt ett tant spelare som skulle komma är för innerliga. Och det så hinmöller så ser han bara räkna för ytla. Ja. Och så är det vi hinner på någon slagskingar på igen. Och botten så blir ute. Jakob Andreasen. Oliver. Paul Kletskar. Lägger han kött längst över. Paul Chamber ur den längst över och men jag syns man kvar gör det inte? Jo, det är alltid det ju. Ja, det är inte stormån men det akkurat som att jag syns inte mer jag har hållit att jag drev med Martel Winston till höger så att kanske Viking heter han första gången målmöjligheten hvis vi kan se till men absolut. Ja, inkast. Men Elgers största möjlighet det är aldrig jag men det är snävra fint inlägg för att då är ute i höger och han är mitt för han är så fyllt pressa men han är tatt på mål här och inlägg är otroligt gott alltså. Ja. Kan vara det bästa. Och här till på mål. Och inkast till KI. Ahmed Mujdragic. Och han räkar igen målläggare med bollen. Kommer till hört och han lyfter bollen också långt fram efter bollen och det är Gerst Hansen som häver han högra backe och räkar han inte väl att han ska spela från sig och tog bluta inkast till KI. Och till Oliver till Semir Hatsebulic. Udeborre Jakob inkast. Jag vet inte om Vikingur spelar mer så läs att tar lätta kvar i ja. Så tar är ju i uppgångsstunden nökter kanske vi en läker vad styr hemma vet du. Och det är gamla gubbar att ett land där det syns ska kanske köra just akkurat här nu men vi låter då in arbeta lutsunder och så slå till. Det verkar så väl kanske att minst man har haft av Vikingur. Vikingur är ju alltså kvartsavisen linje kanske ett balloppsli som så. Nej, ja, så man kan ju inte vänta och dreja till alla möjliga vägar, men inte det så vi samtidigt vi ofta när det går offensiv fotboll som så. Jag tar väl så säga att vi hade Viking ju är ju spelat bättre gasen fotboll än det kanske gör det fjör, så mera spela. Så Viking har man ofta sagt här att till omsättningen skulle leva till debuten skulle leva och att säga. Men är alltid några Disney har sagt att Viking ju har alltid bara spelat på det. Nu 20 minuter farner och i förra halvlek och här är framvis 0-0 i Göte. Mittlen Viking och i ljusagrönan och KI i blåa. Och vi nevalage här plejer det vara att där avgöra distnar vi stion tar ju inte andra händer och vi jag vet inte sant om man kanske KI i förr i stion. Ja, men inte så nära att hinner inte kunna. Nej. Det är inte nog så jämnt då. Ja. Och så är det att rätta hos den inkasten som kommer vara vanda Mitchell, men här är
Meinhardt och Ferran. Också otarnar. Ja, det hade att KJ har haft en stora målmöjligheterna, alltså heter Sladvik och så var det där inlägg för Jakob här vänster här är ni skållaren på och TV det står och så är inkast jag gäst och Arne Hesa på hämtingarna som akkurat la vi snittar att rum och för så pump fråga som om det var snittar att till hans skulle bli vant med det blev bara short så att det kan ju större mål alltså och här var ganska bollen mer och mer i halta ja. Nu spelar David nästan av måste halvarna och här så jag vet att Hurter lukar som hur hur att ta 16 händer så blir det en inspelning från Jons Björstad in i Brostein Chabuchingon. Så blir det upp här att det räknar i halva. Dragic, bygger upp, ja, att det man men det var ganska skilla gott i stövne. Och så gärna Amina. Hurter. Semir Hadzibulic. Oliver Niklasen. Ahmed Mudragic, Semir Hadzibulic. Jakob, Semir. Ado. Hannes rodar upp. Och är det ja, kvar är inkast men det ser ut som att här vill jag ha batchen att ta inkast det är inte en ny variant så. Här skulle bara gardera det ganska. Lägga. Ja, det kan så väl vara. Så blir det där Lucas Brugger står match fram. Ja. Men det viskar inte inte alltså krampaktigt men alltså det är så vi är ganska så öliga stora alltså att så inte smart att lösa upp då jag att main part att som är för fram det är tackling eller så duellerna i Jamivöd och pressa öliga väl bälinje ja. Ja, skicka sig heter en stor film och jag Laval där. Jag vet inte så det fantastiskt tacklingar. Men han efter mittlen tar som männar som Jonas och Salva. Och det är för Salva Lucas som är en stöd från honom. Ja, men helt första tar alltid att Salva själv var bara för sig Jonas var förra boll där va. Det har varit film till Salva Wojcik så. Frispark till Wojcingar. Salva tar det själv. Väl in för det. Och Pottklätskare kommer efter och bjärgar stövne. Ja, gott frispark in nu. Ja, det vant och spelar söker in där och så är den kvar första för nu att man sparkar. Men annars viskar kvar en öliga stärkare alltså till dayboltar så. Så här skulle vi ha gott match för Wojcik att möjligen klara halta det väck från. Gustav så vi daybolten annars. Ja. Så råttnar spark till Wojcik och till Hannes Jakobsen. Vi ser vänstra benet som ska sända in för det. Och Klaxingar skalla borster. Och tar väl inkast in i mig. Han har reisat runt längt inkast. Men det vill du kunde också med Klaxingar är jag inte stärskare i Sean luftspel men det står här är så är att det så fylla sin drop från är inte så höver akkurat men stärskare luft vi vet att Gerst skor på negva det bollar reisen ja. Latten av det bollar. Och så är Klaxingar om att få bollen av dem men Laval han fick varva till Janvaina. Gerströns vill längskottet men väl om han fyra. Ja, en 25 minuter är det farner nu och i förra halvlek framvis 0-0 och i Göte och i snär topptest någon mellan Wojcik och KI. Och då är spelarna möttes då i fjör igen och också tojande deste akkurat som nu. Då menar jag att Wojcik la 8 men Klaxingar får vi säkert någon halda på Klaxingar som gör sigersmål i Ivetöjnen. Ja, och ta helt man att han nu låter till högra ben Klaxingar men så ända där måste man säga att han drömmer nu ja. Ja, här missar det. Här missar det. Det var helt galt. Det var några 5 minuter stått och tror nog large men så att ja, där må väl i det så otroligt om det att det är inte klara att få det hem för det är öliga tro på och nu är det 5 steg attan för det men så vill det en seger där så är det 2 och så kunde vi se så är så kan det mesta hända. Ja, inte just det.
det är väl det jag tycker att Kajan skulle så eller så häva syrna. Jag tycker inte att det är huxa som jag säger inte ska man säga mer väldigt känt på tammatan att nej andra plats nu ligger på 60 det är ju i hölna timerna. Nu står det att han gör. Jag tycker inte att det är för huxa ja men jag kan hälsa det också smart att det skulle ganska också störst och spela för att möjliga som är. Han är eller får där syren där ja men så är allt vi uppe alltså. Semir Littran in i Brostein Chabushinkon. Potlegran ner där. Botten läser Jan Spjärtalö. Skjuter om man hör det. Nej, det är Klaxingan som räna mer och här mer initiativet. Ja, att hesa stövnar är ju hesa kunde ju som jag sa nu Johan skjuter. Det är sån stöv som gott kunde för singlan in i kassan så som inte verkligen och det där rumma vara ofta nu ska man säga och 16 minuter hin och vad att det här kan så ju skåra och få det avgörande attention jökna och kan ha varit här mer alltså nu skott sånt läck himmelagt på men alltså då ett stövan är faktiskt rumliga gå som Johan säger kommer just för det här. Ja, skaft Malspark eller botten för att ha till inkast av minen. Johannes Danielsen så var botten långt där här. Men wishing kan det tyckas att det här var finns ja måste sagt att finns Tamerald då någon där inte vet vad så. Otalio att han bestämt här. Nu tänker Kajarner in i Brostein. Här står Atle Gregersen. Och Johannes Danielsen teker inkastet. Högre backaren. Och nu är det Hotnarspark också. Hotnarspark till KAI. Ur venstre eller att här högre så jämnt, jag vill säga att det ska en lamer med över till att sända han, hvis det ska vara in efter skruvan till Jan Spjärtalö. Högt, närmaldon. Bollen kommer ner efter, men Klaxingar får inte skott av han. Men Kai har inkast vänster med. Framvis, också fram Alea. Jakob Andreasen ska kasta. Ett lärda. Jo, kom. Jag tycker snart är det Oliver Niklasen. Ja. Niklas Utcher. Ja, det är helt där. Det är så spekula fallet fram i Giringen så man ser ju på. Man måste stanna upp, vi måste nästan upp och stanna om vi ska söka i hot. Nej, så skulle det spela något bättre. Det är det. Ja, jag också ja. Ja. Nej, det är alltså som en fotbollslister inte gott alltså ut från spel och neggo man det är inte väl ja men alltså det är så några andra så innehållet så de utan väl där underhållet är inte mer än i långt ställe så ja ett land och alltså så finns fashion som halda vis linjen där öliga spänt så. Ja, står här står han helt om då. Ja. Så det på fläskar. Tycker botten väl ner Amina. Touchar sig efter någon för spaltan från sig men så kommer Hans Jakobsen här. Botten är där kvar i Brostein. Så där Johannes Danielsen vill all öppen. Så missar där bollen. Och jag hade Kajan på natten. Nej, inkast till Witching. Janus Soren. Och jag hade botten över ute så tar vi inkast till KV. Ja, det är backar som kanske kör så öarna går destra på KV. Och Johansson han är ganska mer känd som han. Skor väl en mål för nästbästa liga Chaka ja. Så man kallar över höger backen nu längre då men han är så färdig nu. Han är för åtta. Han var skattereist i Ireland för han fick en som skia så vart den långre en vanta vara. Så där har vi något att få ner alla oss och han är så spaltnad det helt första det svär mot Beström här kommer in och sparar ju alltid till kollega i åtta men det gick så väl lugga men det är så mer där väldigt lätt här pass ju lätt. Han är inte så prova med över det här som kanske några av hinner är ju värre än så. Nej, släck. Mera en bollspelare större mål. Kai och frispark och Kai har allt fallet av Witchings halvene. Halver tog med färren. 0-0 framvis. Johannes Bjartaløy
fram och jök och här stöcker bollen laser Ado men så för Erling Jakobsen sent bollen ut här. Jakob för att kasta in. Ettla letran Ola och här. Så för Jakoban. Ado han vill kort som kallt för spark till Witching. Ja, men så jag att det är ju snarare upp ner att Lucas som KI alltså vi kan ha spelare nästan alla helt att i jök, så det är ett annat ställe i större mån så bara vänner ganska till att vi skulle välja väl som jag kan stå i gossar så som man hit komma på ett annat tidspunkt. Det viskar sin såll alltså. Ja, det är inte lukt till att Witching kan är så allra efter att lägga sig åtta så tar det ganska nökter vi Anna Janstöve. Ja, om det också alltså om man heter ver hända stöven vid rustigt så självfilsligt så passar det Witching otroligt väl. Ja, det är klart. Det är visst inte ju att här nökter vi en janlägger i det. Och så ja, jag också för launar till sista det och här också där janar kanske isen gott och så är man kanske kunna lagt mer för hästis men så får man syren här och så också man okej så man råd janlag hästis. Ja, och Kai är väl kanske heller inte lättaste snarare. Nej. Tar skulle väl isen launar spela upp 6 ja. Det låter så där. Ja. Det här var hopp i klaxsug och det är inte bara några man sväljer allt, ja. Det var skämmalt också. Ja, frispark till KUI håller dem. Och det är Malmö som ska ta det hållas det utanför Brostein. Det ser Eisen center om ändan här. Hookbollen ska KUI om att färra fram. Salve. Ja, det hänger inte ordentligt samman så vet jag. Hannes färg kvättra bollen. Så lätt KUI. Jag också att det är såna som latta sändningar så färra bara utav vattnet att vet. Det är inte press, inte trust av näka så den i hövra. Så lätt att säga så full man att så det är ordentligt funnits i själva ändå i just det där. Men det ska komma. Jag vant ju ut i snälla lite så att Leo att vi för att sätta så vi där vi ser näkra stöver här alltså det ska ju bara ja, akkurat. Men han blir skott så är han net någon ganska. Men jag tycker att alltså Wojger som Ogenstøy har det inte alla lis så väl att alla vet men jag tycker att det blir ett annat tröstra kvar en area som man säger klarar den Disney och klarar att alla bara och så Eisen vi stod spelar med en lis som brukar ganska nog snack vi långt sent gå. Så vill man ofta en tröstra tror jag. Så kommer Gert fram vi här. Go sendingen för det men Kajan är väl man när vi går on mannen och loftspelen från Benjaminsen och Gunnar Vattnamer. Men han vill lucka som kringsätter här nere i Hotnon. Ja, och alltså det heter en god minne på det. Alla klaxingar är alltså 6 meter strikan, alla är tattar på mål en annan. Alltså och så det heter väl ju öppna spel, ja, då är det helt här att du gör knas. Ja, det blev en kast till Witching och det blev Hotna. Ja. Hotna spark och det är Hannes Jakobsen som ska luta att skjuta. 35, 36 minuter för ner för Alaja. 0-0. Så kommer Hotna spark. Attar stank. Men i halvtid han dömer frispark, ja. Ja, helt offerskompar. Men vi ser att det har spark så kommer ut att öka så här ständer en och en kommer alltid det Gunnar som redan att man så får han helt att rum så blir hetta en 4 att lyckas så för att lösa alla spelare från varje spelaren här. Att ofta första bara om så gasen är vanligt att spark inte lätt att 4 hållas till men det trupla och ut att spelet att öka så är det axel flyr händingar skulle gå upp en för att lyckas då. Och här svärn visste han kom att här och Gunnar lät också hetta en 4 tror jag så kunde det bli smäckfarligt. Vi mot till tar det bara det ena sentet för in sist mot Malmö och alla söker bollen här. Det är mer enkelt att det är sin truppla jag får. Men det är alltid man planlägger upp rowers things nu. Från Benjaminsen har bollen John Witchingen. Och Klaxen kan få fätra honom. Och så är det Jakob Andreasen. Han går stå på den på han rensar skottet men till Bantu så nu. Ja. Men det är framåt så vid du nämnt eller vid nämnt några för det Karin är center grammar ja och har haft det i det som är och har
framvis haft han största möjligheten Jag Andreasen hettar in i arga 5 meterna och till han stor möjlighet som hever ver. Och jag hoppas att det kanske att det skulle loss nu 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 ligger han sig här också. Ja. Ja. Nej, jag hoppas ofta en tester och så ser man ofta till sort. Jag vant att säga. Malbröd och fotbollslister allt det forskjellige. Att det kommer kanske pinta vi en mal nu så att det blir lagt lite som mer fys, ja. Så att det linjer som Jean och Matter ut är klart men jag kan nog ärta så jag ser inte så mycket en sån Ankamannaland halt i HSK-erna lika väl har varit raskare som det är inte ordentliga så det är inte ordentliga kommer upp och koka. Manglar för ordentligt ska vi säga flow i spelet efter det där. Men när det så finns som Eisner pastor av fotbollsspelare så här har vi det då. Och det är väl 4-5 år som lägger du här för alla. Ja. Jag vet inte vad hänt här. Han snärrar sig kanske öle knappt lite här ute igen här. Jag vet inte hur det är samma sträckt. Ja, jag råkar sparka veck och ganska rakt upp under sallarna och Vi kan nämna att här som sida av bunchen Jovic Jim Bar Renatra, Andreas Lav Olsen, Heien Hansen, Filip Georgievich, Hans Paul Samuelsen, Jakob Olsen och Ase Rasmussen. Chakoi är det Christian Johansson, Isak Simonsen, Atle Danielsen, Axel Danielsen, Dion Splitt, Hein Klackstein och Steinbjörn Olsen. I ranchen Jalgrim Elter. Nej, men han har varit sin återgång av Garlin. Ja, han är inte varit i början uppställelse. Han har sett av bunchen nästan sista test. Och nu är han inte bunch då. Nej. Ja, spelar upp att TJ. Och kom det väl lukt till att det händer. Ja, han sände alla bollen om han att Ramina. Här är Hans Jörgen, här är Ado och här är Soren Angel som för fram till vinnaren och så vill han klippte det men damer så hade gammal nöjd till undrar mig inte rätt svär och där men han blev inte men kanske okej spel helt fram i för en till gott och Hurter lägger han ut i högra bord till Johan och så kommer det gå sändning in där men Kajan hade inte tar loftstärk och men akkurat där som bollen kom ner. Så får han bollen bara ut av vattnet. Vucing lever en kast. Vi tar en gåva 5 minuter efter av vanliga lag då här i förra halvlek och här är framvis Jan lägger 0-0. Så för Soren Angel och Tom. Ja, han blev han sannolikt mitt av vattnet. Han är bara för den blåa att han har ja. Och lacknen ja. Nu för en nej det är inte lack. Så det är en politist. Nej, lärde det ja. Han spydde blå kanske. Finns jag lite land. Snart där. Gunnar Vattnamar. Salve. Och Gerst. Salve center bollen in 4 och Magnus kommer ut och han färran. Och så låt. Och en låt efter en här. Var det hört som nej, jag körde nej. Nej, hin Jonas. Ja, Jonas, ja. Ja, jag vet Magnus kommer ut och igen att ta igen. Men det står ju alltså flera liv men det är inte det är en för nästa vecka som jag vet inte så sånt där skulle möta nästan på tammatarna så men har vi ivrig och fan lärt men det är inte väl där kan man säga det kan ju spel i över slett inte. Nej, det är ganska akkurat oförlöst i spelen någon än. Alltså det är inte ordentligt men nej, slett. Lossna. Nej, och det är inte också om alltså det bäjlin ju hålla som nekfall att det vi kanske till att välja. Och det som kanske manglar i Japanling det är att få backan fram vi för stola och i alla spelen att det är mera alltså det får värre att det vill ska och Isak sitter utanför och det som du nämnde där själv. Han är väl essen tror ut i alla sina spel och det är kanske akkurat det där har bruk för det. Ja, jag kan och så kommer Adeshin Alaval han vi som skotlägga så räknar han sig helt under Brostein men nej men också Eisen Baby Gerst och vi har nog Javovic sluta. Inte Gerst är det mest mobil kanske mån till bar men annars tar han öle väl ut och uppe i det spel men det är akkurat som vi är inte jag vet inte man kan säga bängner för att ta lot. Så det har han spark till inkast till Gerst. Och där Gerst Jankast tycker inkast och bollen färdast om vi så att och kanske ett atträt ut ur Brostein och nu blev det till KV inkast.
Men jag räknar vi att ver hentan stövan standande ut i sättna hållag så för och mera komma. Ja. Jag tycker att jag får lägga mera för det. Ja, alltså det är det mest upplagda tror jag som vi då nämnt några fjärde så Boichinger tar lite 50 framan för KO. Och tar kan liva Jan Larsson och det ena ska hända om på 6 vinner så inte det mot Soringen under kväll så kommer att här väl ett Steve. Nej, så vill det väl Lucas vi KO. Det är stämt att det är fel. Ja, där har så hålla på 6 det går så nästa in av berglinjer ja, och spelar hjälpt vi om andra plats om så är det hesen till döms. Ända jaunare och på 6 vinner så är det hjälpt vi här om andra plats. Pura tapp faktiskt. Ja, så är bollen av mina och här för de två spelare och kall Kvargen för bollen, frispark till KV. Johannes till Olau till Jakob. Så är det Ahmed Mujdragic, Semir Hasipolic, Jonas Flint Rasmussen och så åter till målmannen. Mujdragic. Och så drar han och lanche och här var en möjlighet till Wichington men sender inte Hans Jörgen fram till Salva kommer inte läna fram och så för Salva några härliga och Olau men ja, blev inte Nej, men nu lei Lavalse bara. nu lei han så ja. Jag vet inte. Vi skall då så jag såna att vi spelar lite alltså då att åtta när det är så vill jag. Jag har härligt alls lätt. Den har fått natt så. Ja. Ja, men alla är heiler än korsen. Ja. Det är Sverige så. Nu får det stittas till i fyra lägen. Jag hade det en 2 minuter efter. Och ender 0-0. Potletskar, Langeran, Atromse. Och här ständer Atle Gregersen. Får Ado i ett jag släpper framåt. Hans Jakobsen tar bollen ner, hemma lagt upp i loft, över hinna halvorna. Och så blir det Bruksla. Här kommer jag kanske lätt i 4 månaden. Ja, han Laval tar nog bollen lägger dejan Lucas som vi högra arm här. Han ja nämligen. Han hade suttit över på Jordan alltså. Och så ska det tackas av Nutchon till här var en bolter. En annan bolt kommer av Vettlen. Jonas Flint. Det här är säkert en längst spark fram till Brostheim och så ska bollen skallast in efter. Potletskar. Och så kommer där in efter och så blir det frispark till KV. Okej. Dömt mot ja. Alltså det som händer här är själva tem eller där bollen som utland och bankt åt över 6 meter in här och så temar med brinken och så ska han lyckas lägga sig åter och så sparka väck men här kommer så en KV vi så han tar den andligt. Här är en jätte möjlighet att KV. Frispark i en inch just över vi själva halvmannen. Men Sean det ska en spelare först första fötter åter till här ligger åter men här som fick ganska foten under hökna eller anlite eller vad det var. Ja, gulskort till så då. Ja. Men alltså det är en fantastisk öva så vi skulle också Bjärstallerar går så som en av de kände som kan ta till spärsen här. White Semir vi tar bort det till annars som skora när utifrån så vad det eller alla 6 meter bara åt av. Ja. Eller så är det där mer oskriva läge där jag säger om han är ganska nej men det är han själv. Det ser ut som det Johannes Bjartalö så ska jag skjuta. Ja, detta kan gott ja. Detta blir minst alla farligt. Ja. Spännande stövan, tog in i färgen alltid. Jag vet inte att det är lägga trätt till omtala jag tog in i färgen går sig. Och Wichinger Germankar helt in i motor själva Maltainen. Johannes Bjartalö. Och han ändrar in i själva Maltainen. Men han tar väl omtalas skott. Han tar väl att spela fullkomliga misssättningar skott. Jag håller det ettla och helt. Ja, men det är rakt vi nu as bollen ett göra och det är rakt när vi att Johans huxar till det att väldigt gärna av Wichinger ta skjuta så löper det upp efter. Okej, så det är ett smart så skjuter i flatt. Men
Men det var Så jag verifierar han så brukar det standande och så ser det knappt bort ut men så fick det hoppa där upp så var mamma och man halsen ner han stod inte helt i hinner så. Men kan ju brother att det här som han att det är normalt så det inte Johans shota så så lite frusbar röver. Kan jag att det här. Ja. Hade så satt oss i. Jo, så jag hade när det harter och jag vet inte om för nacken i anlet. Han är sin over. Ja. Ja, jag helt det lukas som homa där men det är så sjukt. Ja, så är den helt i alla förrän att han är slien. Av orötten, ja. Ja, helt det. Jag visste man fick nackan. Det är klarar akkurat. Jag helt bara det så att finns en Albeck vad det var. Kanske ja. Jag sa det inte nej. Nej, och det börjar skrimma lite syndrom helt hinner så inne alltså nu jag vet inte om det är allt någon så men det kan man så mer. Vinden är inte kan man. Vinden är ja, jag spekulerar på att jag spelar innan då där och så ska några volter eller några boltar hade. Jag vet inte om det kanske är vi att man är så skarp. Shonen är ganska. Ja, man är inte förvirrad. Ja. Erling Jakobsen i Brom. Och här är det Gerstansen som tar ner. Att gör framåt till additionella val på ett utanför Brostein. För ut i högre så trackar han på och ja. Väntar ena för rätt. Inkast. Men så att det väl går uppbagnat och när trutcher kvar eller valder så trutcher så får han långt väg och så fuckas det ut men man spelar slett inte på några chanser. Man är öjla närlagt och så väl stav. Inkast ja. Jag hade jag tog in affären. Jag är varnast om där har vurst kvart det lagt att rätt. Gerst kastar bollen längt in helt inom alltagen och klaxingen får bollen ut ur att Brostein. Och här är det Ado och så brukslar domaren och här är halvleker och i Norra Götten 0-0 mellan Wojciech och KOI och ser man om till kanske inte så gulliga spännande, inte så jävligt underhållande. Nej. Ständ nog snägg på spel och men KOI kanske ser man om till är helt vanta mer än Wojciech. Ja, runt att lyssna mer. Jag hade inte Wojciech ordentligt att det har funnits sig själva. Kvar till är väl en stor mål att ju till är missguidat på arméerna i förhållande till ta inlägg från Ador Högsjö och Jakob Adiasen öle goar stöv gott nog är han truster och hetta bättre på. Till någon ordentlig eller stor chansen annars har onkel varit klumpstör att när Frysberg så Johans vär och där och inlägg kommer i vinster som bära center vanda mycket och två. Och det blir öle lite av möjligt annars och farlig stöv annars. Det manglar öle näck underhållssynen säga men så man säga Lina otroligt rösk till att välja och så är det för några folk kommer att det vi tar i varje skall men jag hade inte lucka rösk vi fiskar från vi Leba och det är väl ett annat ställe i strategin på att man vill det gärna men man tror kanske inte helt ordentligt så jag hoppas på konkret att det om det är mal som ska göra det eller vad det är att vi kommer sen upp och ska man säga för underhåll allt det varselja att här är smäckfull och askar och annars där följer för helvete av några för pengarna också ja så att ja vi kunde hoppa där. Ja, jag vant det är att det är mer intensivt och sett nå hålla inte att alla för en KOI för att lägga mer för dem. Men 0-0 är så stövant att spänningen är varvatter och vi gläder oss till sättna hålllik och som sagt här är hållare i Norra Götte och vi för att ta en stäck nu ästne. Men vi är återbana vägen tar i spelarna komma och vattla natur. 0-0 i Norra Götte mellan Wojciech och KOI. Här är hållare nu.
Ja, nu har jag live, nu har jag där på ja. Ja, det gör det. Just nej, om man har 5 minuter ganska. Ja, offshore, ja. Yes, Arda.
Kom i första där. Så är det inte kalla punkter där att ja, det är. Jo, takk for det. Nu är spelarna kommer utatter till 17 halvlek och gästen här öliga spännande toppdistan mellan förjamästarna Viking och Vera förjamästarna KI i Berlin som var bäst och näst bäst i fjör och tejer och åter bäst och näst bäst i kappingne som är. Och Anchamal är kommit och i distan här till KI kanske lie som var helt vanda mer i förra halvlek men samman om till en fyrre halvleger som likely att vara ett vanbrott. Det är alltid tar att säga Jansson. Ja, särstägla var lite underall alltid. Men mest av att linjer i öliga världen alltid. Och tar inte ordla bra upp. Men himnatter alltså, vi väljer parten att vi öliga röskott. Vi kunde skriva hem om den ena manögan till KU. Och det är vi kommer fortälla följt och resten är väldigt sort märkligt näka. Så att det som är följd till att Berlin kunde lägga mer, men det är att om så är det bergs liksom stanta av bremsen, då är det olycksaliga trubbel att få ordentligt gång då och det enda som kan lösa upp det är väl en mal till annan parten. Ja, och annars är det så läs hesen distrum att han är det är ju helt eller fullt omfärd i det eller kvalt. Och hesen distrum att han första som börjar klockan 6, ja. Och klockan 6 börjar hon efter ärer och så klockan 6 börjar 1:03. Och Jans vad ska jag säga näka helt stått från örondistan som är förna gång. Ja, på 6 sidan här har skorat 12, annars blev det börjat till 15 minuter skorat där förra 1-0 mot jag såg någon och allt sist vi skulle skora och i Ronavik en så har spel här har lagt 8 att jag kvättar där spalt här var väl spalt 15 minuter rockning vid. Det blir hålla på sätten här. Då här det nog Pinkel som skorar och jag bestämmer och 0 Väster till där en liten gusa här. Du vinner 0 Väster så är det ja, så glöjd i botten om här. Men här 0 framåt och Skalojef han börjar inte för nära fram. Ja. Så att det är stövlar som det är i löp. Ja. Men här är alltså vi bor efter en normal här och i Göten och där hemmalien. Salva Vatnamar Chavichin tar frispark här ute i vänstra så igen Neckfalk in i Brostein och Chaka och han sänder väl in för det och bollen kommer ner och här är Roland här framför och hattigt här stövnar som är inte till att här var vi gärna ta det mål kan komma bort ur ankon och hade man nervi. Öla nervi att det är bollen som innan ligger rymna väl men ungen nämna första för men så det är ner nästa boll för öl att snacka om han som är mest ivrig här för fäder och det som regel väldigt spelare och det var att jag för när. Men en spänd stöva. Kanske också bästa stövan jag vet inte. Ja. Det här restar ut ju att han kunde finna den en bär onkel stack tonna under han. Där är också en kast. Hans Jakobsen lyfter han framåt här. Erling och han bara kommer ner Soren och ja, där börjar center lovligare här Vikingarna ända var i förra laget. En kast nu vänster med igen. Och till Hans Jakobsen som förra rönna sen. Och här kommer det. Atle Langeran. Så är det Laval och Gerst. Laval hever han höger med. Släpper inte sända han 4. En måtläggare ständer när han är. Stein vid inkast. Gerst Hansen hever inkast höger med. Och kvar i halvene. Fram och i hotne. Sölve, Gerst, väl en 4. Och här får klackningen av bollen ut ur att Brostein. Men tror att klaxen är här rangen som ständigt lyckas fram med mig nu och kan färd ett av boll så bara vill sparka fram här. Och där väljer det blir på samma sätt att alltså står tringen här är ju alla kajar nu här så att det blir väldigt tro på att man vinner bollen och då är det en spelmöjlighet framför det i rörelse. Very troubled men det är att det här var ordentligt så att den Berlin kan fokusera varje parten först och främst och så för den där crutches där av vi vet. Det är alltså vi ska se om en annan ett förvandlat fotbollsspel. Bollen är bara sänd till himmels i Highland alltså.
Ja, alltså som underhåll är det inte vi nöktan i rövra, men som kanske nämnde i förra laget, alltså vi kan så säga att människor har öliga donar att välja och ivrig till det, men kanske lite ivrig till det här vunnarbollen och spela sig framåt. Att det blir öliga lite kreativitet i spelen på banan vill jag säga. Ja, det är kanske center huxstart. Det är det bästa linjen vid Heja att man huxa ser att hej oxvegna gänga bättre undan och jag spela stottliga fotboll. Ja, och att om vi då inte pratar om förra alltså vi är ett annat ställe och alltså underhållna och i huxa tar det bästa linjen ett annat ställe switcha och det är kanske inte visst för helt tror jag nervar och annars spelar in och att det och benchen eller bängner och allt detta forskjelliga. Det är sån tjejligt, vi också tar ett möjligt näck folk samla och leverera en superburger och så man ser ju för folk kommer att till det reklamen ja. Jag också näck det och till shop finns vänner som alltid häver. Ja, men han är galgan och köra vägen nästan och det bara onkel sparskar lodge undan där så väldigt ofta är sårt. Men jag har också kvar 5 inte hinna prova och på. Ja, väl en fyra och Malvern fick han. Ja. Ja, men det är men alltså jag vill lite till ofta en tutningen ötterna täpa är större än vad säger man viljan att vinna. Också. Ja. Ja, det är så att tandla uppsagt men det är kanske en sannolikt ut. Ja, ett annat är det är 60 och ska jolpacka som åker det finns ju. Ja, men att är det att och ett annat så skile man isne att man är värden och allt det forskjelliga men i huxar mer alltså som man brukar ja eller så isne fotboll som underallt att det också räkna kom nu tror jag. Ja. Men det är lättare sagt det jag vill inte det isne grej ju. Det är öle skaltan att vi söker bollen ferast från man till man och samma lie. Det är öle skaltan där Lukas man en trutja för. Nej. Och det är ett tycker jag inte är det tror jag. Vi ser en backe för bollen vara sin det truster och så är det bara få en över mig och få en hin ändan och så renna av detta. Att man spelar det spel för henne över man kastar en boll i attack och släpper henne över så skulle hinna att landa där renna boll vidare bollen går ner och då är det. Jo. Här kommer det åter en sparkar så långt som överhuvud till Berg och han är längst åter och så stäcka spel i åter ja. Ja, det är så stäckner som kommer ut samman. Ja, och vi det är så bra. Det var äst så ordentligt stäcker där och inte till att lägga. Vi skulle ja, och akkurat och spelar low och gott nog inte öla långt men alla toina var uppe det kanske att så var en 5 spelare som lät ner för en löt men allt det här alltså rött det var så rött under nu då färs det sammanhängande i överhuvud. Men låt oss hoppas att det som är efter att det är super. Ja. Man minns ofta bara det sista som har gjort så ja kommer några mål och det är drama och så så ständigt det som det förhåller det är inte något skulle hem. Det är vi inte fortälja något annat än att det var något shit ett eller annat där så löjmar för att det ska man så ut med lite. Och nu strömmar det ju så vi får väldigt kort. Nej, absolut ja. Ja. En kast till KV. Oliver Niklasen. Och manspark. Vi markar här är rocket här. Här ser ut över 2-0 till Ebström. Ja. Och här är ju jag vet inte bara alltså om Ebström vinner så är det tryggt ja. Ja, så ser gott ut för det här vi kommer att man säga. Du var ali ett här tal illa täpande distan här. Nej, akkurat, det håller inte täpande. Men det är ju egentligen jag lyssnar skala och Ebström lite vi tror just till utfärs. Då alltid hinner man få rätt att lägga det där. Här är lag. Han är 8 minuter. Är det farner här satt och hålla igen. Och här är kanske mal kommer just när det står 0-0 mellan Viking och KV. Ja, bara alltså jag också säger det är lite tryggstation Epstemer och skala och Nolcha Västervi. Nöjja och så Jean UF twice man jollas som en gratt längta till Nöjsti. Men där här var så jalla att denna skala så ett mer för att Erling Jakobsen. Han får den åter. Salve. Gerst. Och så blir det en kast.
Men jag kan ju fra Soren spelar den obligatoriska timman och så kan det vara spännande om till dem som spelar som George Jimina som kanske inte är så god Lee spelar på tamman han kanske inte gäng alltid så väl in i samma spel men även när är dikter så det möjligt också som kan bryta hur så ser jag Chavujin ja. Jag högst tankarna att om det prata men det att det är också det här var Soren in slash möjligt starkare lustspel starkare duellspel i hela tiden så att det jaunlagen för Vujin det är ju ett öliga gott stig för tärra för fätra. Oj, ja, här får Oliver Niklasen alltid om kall. Atle när kör han Jörgen. Ja, jag hade det runt Chivas i andra kors. Nej, han slapp. Okej. Han slapp. Ja. Att det som var tid på fiska journey men okej. Nej, det var väl. Han fick ju bara ett man där, han är snack. Och det tycker jag är att han vantar jag det får några kors men det är tätt. Ja. Ja, kvar i huvud frispark. Och det är Johan Steinelsen väl för det och det enda ganska vi en hotmanspark. Ja, det är det. Det är så han kommer vi eller är det Daniel så vet jag att inlägget är öliga harsta och det är ringt av vad vi gör så bär vi alla som männar och världsspelare resten och så ända så vidare får vi inte orda veck ur vanta öchen och så hotmanspark. Johannes Bjartaløy. Vujingan är det där första efter botten. Och finns han nu ur Egnon Brostai och nu blev inkast till Kvaui. Hörter. Och Oliver och Ahmed Mujdragic. Hörter efter. Var det bollen och längt fra sig. Vujingan få han. Hannes Jakobsen. Men han spelar på ett igen till modläggarna. Ja. Klaxingen har så kort bollen ut så han får inkast. Oliver kvar i halvan av vänster fram till Adesina Laval. Där bollen väl vissar och här kommer så Esne Sölvevi inkast till Vujing. Ja, det är Kajan kom det så väl in satt någon lag som. Nej, nej. Jag hade jag snabbt Vujing där börjar bättre ha en öliga goda stöv att när fryspark och inlägg här där vänster. Så synte Mara Power av Vujing väl in. Men det är inte det är en stor mån det är inte det ja. Och vi har startat för att han ena chans att skriva hem. Janus flatt in fyra. Och Maspark säger han, ja. Men det var det tvärmeningar om, men Malmö tar som Maspark, men ja, kvart är färdig nu, eller 12,5 minuter. 0-0 framvis. Meinard sänder som bollen Paul Kletskar. Vad gör den? I Brom till Jan Bjartaløy för kanske första fem men nu är han så finns han. Samma spel vi Flint och så åter till Meinard. Så det från Benjamin sen som inte färdigt här fruspark han kanske helt han skulle få. Ja, men jag hade att det ranns så dum. Jag hade nu lagt rymliga ska man säga nägg och närdes namn. Så att men jag hade startat vi säga att det var det är svårt några ekvislut allt ja. Det lukar han han tackning så Jörgen och Johannes som heter så är inte ut som om att det kanske skulle lomma efter onkarna. Eller var det bara att det var hans Jörgen? Det blev alltid för himvägarna och hade han Jörgen nu stäcker de bara vägarna. Ja. Men det är öjla trupp där vi gör det. Jag tycker att så domar hittar det och vita och känna och allt det där och så vita också spel för sälja här så tror jag skjuter ett kort för att dämpa. Sölve Vatnamar. Välen fyra. Klaxingarna får han ut. Atle innan till vinnan. Så är det hött in i Brosteinon. Så får han i rätt. Som går borden. Ja. Jag kan nu. Nej. Och bara. På loftatter. Så detta men oj så. Vad säger han?
Alltså Frau ja, han finns ju nog nackan. Jag sitter ju kvar när det mot Dragis eller det som är. Frau helt för anledning ju in för nackan så det är väl här vid där ja. Och här var ölen så kan jag när det är här och allt och valt nog stod efter fylla sätten så ända det gal. Ja. Så stackar du spel någon. Frau Benjaminsen ligger slatter av vattnon. Framvis 0-0 och här är Farner 15 minuter. Halva timme efter. Ja, man kan nytt för öron i rocken kan man vara halvleker kanske. Ja, till det skala sig då till Tarbria klockan 6. Ja. Ja, Tarjer nog börjar ja. Ja, nej, stönar är det nog där som alltså. Jag bestämmer 2-0, men det väntar ganska skalat ut där får ju en skala sin nu nu ser västra där får ju en störst mot om som säger en kapkan på en kapkan där och så var det nästa distrikt mot det nästa alltså tror man ganska okej. Ja, där smort skala ja. Ja. Så då var så tror man okej, nu kan det bli äldre bottna. Men i målstövna så är det inte det. Och tror att det hade jag det bestämma det häver vi öliga helt det var god så att det kostar en part av det som nu i klaxuga här tar fick där så har en maskin mot den nu gå kall i den alltså att men dräcka det helt där skulle slå till och ta visst sig där mäknada. Så det Hans Jakobsen lyfter han en 4 menar dropp och hävran. Och så ligger. Ja, men nu frågar jag ett han. Nej, Gunnar vatten. Ja, men han kommer in och för halvtid när det snär. Men som du nämnde så det är mer av utgången att det känns inte öjlan ska man säga skipa spel men det tar makt det större mån att flita trust det långt fram av ett måntligt att George Federalage. Soren Ankel han får inkast där framme. Så ska en skifting föra fram till och Isak ska nog in. Ja. Kan det vara tecken på att man kanske får att vara ett inte mer allopsinaver. Nu vet jag ju mycket lever att det skulle kanske eller binda om över vi och så kanske spela några trumpar ut sätt nu i testerna. Det kan fräska vi då andra vi gitar bara det nästa åtler det som man var så då. Jo vi vet att Isak är väldigt allops. Ja, akkurat. Och Olav kommer ut där. Och jag hade det resten Georgevich som tog halva vägen etterlöst där chans ska in nu. Ja, det är Georgevich. Här kom Isak Simonsson in för Oliver Niklasen. Isak var med som Bjarka kvar i Njaskala alltid där var i 2 mål. Ja, akkurat. Han är ju vi är lunch måste man säga eller för oss lunch. Så han är väck vid några skaven och jag vet inte det som kan förstyra lite inte det vet jag. Så är mål att kvar men Salve blockerar. Inkast till kvar. Men det Karin Atla kommer en omställning här men det är öliga längt från 16 meter helt i 2 in 16 meter. Men så det lockas vi kvar. Ja, sorry, det var att det snarare till tummarna. Kan det ha det spaltat tummarna nu? Vi då ja. Men alltså nu missar Virgil väl att inte restriction men nu får det några andra så vi tar på bollen för fötterna av George Fisher. Och det kanske vi där manglar kanske så einar ner det är för en ja, och då han är för en glisspel ett annat ställe. Fått för framtid så här där annars själva och han är ju så George Fisher Panchasser. Och väl en fyra. George Fisher som ju ästen spelade ju kvar. Ja. Kronalia. Papian så kom ju till Klaxugare Sundtøy. Fryspark. Till Wojcink. Gert Hansen Felter. Ja, Papian så väl faktiskt en fin fotbollsspel. Det minns. Ja, Alexander. Ja. Fin fotbollsspel. Han är nog väldigt ungdomslandsligsspelare i Serbien. Ja. Här vi Kjellaland och var. Så också kaffe. Jag kan ju kaffe. Jag var lycka att vandra med. Kan jag man så var ju allvar då. Ja. Alltid kvar i arbetsgemonne. Ja, och han var rätt vänner till Koi, du vet, ja. Ja. Så ju först på Wojcink väl i fyra. Det var nervigt. Var det fråga? Ja. Att det är väl den närmaste vi där så Wojcink. Ja, point här och från möten och röna styra för längt för Wojcink kunde också säga men att det så gott ut. Och det är framhållande alltså Wojcink som är mer då är ju snär. Ja. Då vi 20 minuter farner här i 17 halvlek.
Anke mal kom igen, men jag halte att mera nu kanske Vikinger helt än det kanske vara mera KU i förra halvlek som bjöd upp till dans. Men det händer inte det helt stora. Men här var ganska det närmaste av det. Att det var en fin här ja. Det är också extra hade en goda stövel på den vägen till att när frisparkar i vänster ja att bollen är liksom laser in bara framför mål och vad det här kan det vara hipp som uppskör för stävning då. Men det här obligatoriska trustet hemma för att komma för ett sätten från KU. Tar mo för att räna läcka mera för rent och i Jan läker här det är inte naktan att ta om där skulle ha Atlander. Ja, det var ja, Malmören Maynard Johansson som tvättade sig fram och skallade bollen i spel. Ja, så det Simir för bollen vi ser. Han räddar ner bort och modläggare. Ja. Men alltså mer då man nog bättre budget i häsnal i helt var alltså det var alltså längt för att ha ska man säga vanliga stöd i förra så inte kan det vara en parsa tror jag kajar nu. Är det väl tattor att de notar fokusfritt några som helst över men nu ser månaden bättre ut för Viking och det är ganska äste möjligt att kaja att få Viking långt fram av vallen och så kan det en omfyllning komma. Men inte resten ändå risken det snackas att det bara när inkast och hotna spark på kväll är och vi vet att Viking tar det offer till akkurat det att det kunde få en ekvast över här uppe. Visst att klara halta kaja alltså sin egen håll men det vill väl och jag tror på det. Men Karin ger att det kommer att rätta vi till varje stund. Så spårningen det kan man ge sätt nu ut av testen om man väljer att tåra ta chansen och kanske ha hvis man ska lätt säkert om man är en tvärspelare kanske lite ändå fram igen så femma rulla veck och så kan det bli möjligt in vi. Vikinger vid inkast fram alene höger med Gerst Hansen vid Amalonko inkast någon. Näck folk in i under KU i Malmö. Helt in i Malta igen och han vill skalla dem. Han var åter nervig, ja. Filip Georgievich när han här av backlinjen så det Hannes Jakobsens när han in fyra. Och här är Isak Altien så går det där. Och så ja så att det Gerst ja. Ja, nu så jag det skulle starta för på men alltså. Ja. Jag var ganska inte långt vecka ganska alta men. Ja då men alltså det så framhållande nu hade jag Viking har faktiskt ett rymliga gott trust av Kajan lägga. Vi så jag tar lägga trust det långt fram jag vet att ganska kört ju i förra matchen. Och efter att det här som inte alla skiljer, man sänder bollen helt fram i jök. Här är en Maver, Chaka och Trutcher av Hino. Ja. Du kan ju inte träcka livet långt fram än, alltså tar man pitcha upp verkligen. Ja, jag också att jag kanske följa att Marta kanske inte spelar bollen ska man säga ur jögna mina fram och så ja, tar på boll till Jonas. Ja, och så kommer börja att fälta, men så ska Jonas sända igen sitt ordentligt. Jonas Flint. Hörder. Ja, heter Tamar näck bättre. Nu ska han snart sätta han är och viker här. Oj just det. Ja. Att frusbar. Erling han garderar sig bara här. Helt om Ado. Vad kors det. Ja, till ja, men då ger det som han prövar att dreja han lyckas med av och så får han skumpa samtidigt efter en hel runda om så får han så finns det för frispark. Men annars att då han är kanske inte så stor av växt men han är faktiskt helt okej och spel nu ska man säga. Tar sig upp på när det kommer men det mest naturliga är inte till Pott som kanske får lunchla då men alltså då är han är okej alltså. Han kommer resten för. Satt ni håller er håll igen nu en 22 minuter farner. 0-0 framvis så kan vi frispark och halvare Vikings halvan är sänd till högra. Johan Bjartaløy skal sända in 4 vid vänstra benet. Högt och så färra där till händer som tar detta om en annan negocier men domar står bänka. Här får inte ordentligt fram säger han. Men här fick jag att du får lite på sjur. Ja, och att Johan säger han är frispark i fyra roller just här. Isen läge kanske och så näck 4 och att det nu kommer men det är att det är nu är det Jonas och Sornengel som är klantrar det kanske att minds är att Jonas var med om skulle färja att och heta botten i 4 så ja. Men det kom så vägen fram till att här var jag vet kört och landa inte där skulle ganska här och du säger så. Det vanligtvis ser att Johan ser frispark och Hadlandspark eller vad det är. Så ligger bollen regeln i tann att det ligger väl. Och där kvar kanske så det var inte ligger så väl va. Det tar som frispark. Vi ska kunna räna här i högra borren få ett inkast 4 och Anna efter och täcka sig inte långt fram efter vattnet. Tvåda botten fram i hoppne.
Filip Djordjevic. Om man släpper in om här. Men ja, starkt värjspelare så och ger han frisparkast. Han var Isak också. Ja, det hörde du ganska. Eller var det Isak? Alltså ja. Brillorna hjälper mig inte. Då jag vet. Isak ligger att han ligger visst. Det har lyckats inte i staturreisen, ja. Vi såg att det var inte ta lägga trust neck långt fram jag vet en där kanske för förhålla och så att att han säger 8 men där så vet att det så finns det läsning att ja och så släpper han då kanske inom. Han får in en bra stäm bollen men nu check för det. Och om han för ja akkurat och risken är sjön han att vara måste man säga bäj all uppsätt eller där främsta männen lägga trust ja och mycket han kanske ivespalt så är kan man check komma och se här stövnar här man är en line eller en mot i en så att ja kan mot 3 man här så ja Manspark. 25 minuter för när sätter någon 0-0 än. Och på ja, Jonas, han kommer helt på ritchen av själva på Tletskär. Och så detta en spelare spelar helt fram, inkast till KAI. Johannes Danielsen. Ska kasta in också. Nytt inkast långt framme. Det var tidigt nog kött. Jan Spjärtalöj, lite runt 4. Ado, men här är röker han inte upp. Han är inte störst om mannen. Nej. Men som sagt att han är rymligast där i lustspel. Han är för oss lojal fotbollsspelare, ja, men det kommer väl upp. Han är Lovecraft, ja. Ja, akkurat. Ja. Elias Tekerman Sparche. Och så tog det här med den ner bollen och det är Laval som då väl har bollen chassar. Rent att släppa sig av igen här. Enten är ett inkast till Wichenk. Som Gersh ska ta. Ja, nu är huvudskala lagt 8 mot UF. Tiden det så blir klockan 20. Annars är stövnar Epsteiner 0 Väster 2-0. NSU i Hapen. Här är 0-1. Och på 60 Sorenganer till Stittre 8-0. Och är det självande. Och kan nu så där Wichenk och ja, han tar väl inte ettla ett på Sölve skulle spalt på den så han spaltar bättre här. Ja. Så det Djordjevic som får vunnit bollen till Wichenk. Hannes, här lägger Johannes i mitten. Ja, men så inte alltså Eisen här är stönd Johan Selmus alltså det är inte gäller vi män är i Hawaii men trubbelagen för jag kan väl kanske det att mer Hawaii är väldigt spännande än ju alla spelarna. Från Benjaminsen. Adesina Laval, han skjuter. Han nu tråka Kai Verlagen av sig. Rena få ett hotna och ta en kast sten. Ja, Salve. Och Hennos. Snära sig då. Och man har backlinna. Ja, han vill att han fyra. Malspark är till KAI till färden. Jonas Flint att till målmannen så sänder han bollen i spel över av Wichenks halvana. Här är Erling Jakobsen första bollen. Och Frau Benjaminsen lite från beloft. Jonas och Frau. Och så är bollen ute. Jonas Flint. Littran Iver Hina halvana. Erling Jakobsen under bollen ut. Ja. Och inkasta med inne. Ett kvarter efter. Jag var snurrdes någon. 0-0. Så det var inte som renner på Albela. Adesina Laval. Räcker väl vid botten. Renner stinkar fram efter. Och så är det där. En bästa målmöllösning. Halte Sölve som får chansen här. Gunnar Vattenberg, ja. Och skrek. Jag hade ett av största Vikinger haft i bröver. Och öjla väl spalt här för Laval. Lägger han. Och akkurat då i rennebanan tja Gunnar här. Och
Mina kommer ut motor och inte ska det vara flatt och vi innan så ute vi ska man säga närmast långt så själva här eller man chippar här men han får en halva meter om för. Hade en stor chans jag tror. Så där kan vi Isak. Och Dragic till Jonas. Åter till Meinhardt. Iver Witchings halvana Erling Jakobsen. Så det kvar Jakob Andreasen lägger han till Jan Spärtalöj. Han fer till strax här högra manchen släpper att Hannos och så in 4 men bollen är lite så nära mål när mål man refererar. Fighter bollen i spel fram av Mina. Och Sölve Vattnamär häver möjliga renna efter sin botten. Oj. Och så för Dragic vill några signer här det kvarter. Guldkort och jag vet inte. Jo, att det var väl alltså det är bra så jag vill till det. Alltså han Sölve fair priga bollen för vi och Dragic kommer bara och tar man men luktar Lutzen och Jörgen han helt ja. Ja. Men nu är domar Mour nu ska han pausa och guldkort. Ja, jag huxar men vi sitter la visita så eller längt väck från Chans Jörg men tas utland för bara ett man och ut i förna och minst jag Lutzen om det och att det är mycket att vi ser vad domar så var det guldkort och det var. Frispark till Wojciech. Och ut i vänster så igen också framåt och Kai Halvanen. Sölve Vattnamar sände bollen väl in 4 nej här ständer Moj Dragic nickar han ut till Brostenon. Hannes ränner från inåter. Så är det Adesina Laval som är brann. Reker sin till vinnen ut i högra vår. Stäcker av, snäger in efter. Spelar stått till Hannes. Hannes lite bollen fram i Brostein Chakawi. Och så blir han skalla ut Tom. Här är det han själver Djordjevic. Sänder han in 4 efter. På ett lättskare för en helt efter i egna Brostein. Så kör bollen ut till Ado. Och han släpper inte fram vid Gerst lägger sig ner och färg. Bättre bollen med han. Ja, god tackling Gerst där då. Ja, men bollen är nog vi ut ja. Ja, och tacklar något dom här. Men en viktig tackling guys nu. Han har över laser in i ett vänster här då. Frispark. Det tar det blev här till Kvawi. Ahmed Mudragic. Vi såg ju att Wishing Gunner tar trusta högt som man säger alltså. Ja, framåt vet du. Ja, han är bestämt. Nu får han klaxingen ner ett modell upp och tar få sent Adoa stå helt fram i vänstra hand. Så sänder han bollen in 4, men kvar är det här. Nej, till att det här. Nej, men jag hade det ettnas väl jag vet inte då att vi förra laget var där inte veck i dystnad ja det gör det bara att det var mest nej att söka till men nu mer en sån ivrighet efter att komma fram och lägga trusta och vinna bollarna långt fram i vattnet så där vi sliter till mål ja och här var så ice finche absolut största målmöjligheten och i snär hållet. Ja, så då KI Jan Spärtalöj sänder bollen fram i Brostein här attlar runt till Poll men här kommer Erling i mitten sänder bollen om Amina. Här ständer Jonas Flintja KI hött under bollen till Jakob Andreasen spelar första för helt ut i borren. Då det vänster så här Isak men han är några signer efter bollen och ränner han upp. Inkast till Wojciech. Så är det Sölve sänder så bollen. Ja. Eller var det Ja, en Elvin Sölva. Gunnar till Sölva också. Ja, Elvin ligger för ytla till Sölva. Att han har sån öjla gå plats, kan man säga. Ut så in här att renner boll. Så just which kan like öjla ivrig lägga trusta och det så kör like en brukt öjla malman då så jag which kan like för bina efter och lägga trusta så kommer längre bort och så satsar tillbaka ska vinna där och Mjöch. Kainer lätta bollen gänga. Alltså framsyna mellan här Mjö Vattlen. Det är inte så näkväl. Men heter då där. Är det Ado framme till Jan Spärtalöj så är det en stöv här Jan Spärtalöj och tar så Isak Visser och så en 4 och så vill han spark. Ja men han bara får inte alla. Han får inte alla bara. Det huxar vi då så i gasen en last att det är spelmässigt men det är inte att Lin inte kunna men det är ett annat vi att det har ankers vägna en såna fänkakudli om bein bunkar och läta sig bunkran underla mata glömma att det är väl för att spela att det som har nek orskelagt till varje parten kanske. Det vill det läggas som tema. Vi kommer hotna sparka KI. Väl in 4, tar det skalle ut från. Och så Simir han är outholden, han radjar till och han har en chans att hålla den där bollen. Nolleknare. Målspark till Wojciech. Och tar finchen fram Amina. Från Benjaminsen sänder han fram och högra banken går sändning till Filip Djordjevic.
Och han får allra backlinna och så mäler han center i botten och ända ner att han får inkast. Vi tar när 20 minuter efter av vanliga like i när det snön. Här är framvis Ancho Malcolme 0-0 och där kan Vikingur bättre standa sig vid än KOI. Men I alltid att Vikingarna här sett alla är det lika agrutner som ja, mer kanske. Ja. Jag alltid Vikingarna har vi Romana. Ja, sett alla ja. Det har du säga. Jag ser alltid gör det när vad skoj. Ja. Jag vet som slår ett village där så går det pass. Och så är det ganska trutcher hålla. Ja, akkurat. Men ja, det är så att man fisk spelar på Solfjärd så får du fältlen inte släppa sig av att vi. Inkast igen till Wojcik. Men jag också där så att söka till så är det ganska mer Wojcik som söker syren, alltså. Ja, det tycker så. Ja, jag viskar så. Alltså det står ju att det kan inte vilja vinna men att hinner var ganska mer ivskott till det här. Så är det Wojciker som åter häver inkast. Där ja, var kunde ju vara så stund till det. Det gör det ganska försöver det snä. Här är Djordjevic. Janos. Rowe. Filip Djordjevic åter. Nekva Orska. Ikke vil så nekva vinne. Opp. Og så vil, så ja, her får jeg med over en kall, og det ble kommet råd på I her, men det var Erling Jakobsen som var kommet fram vi, og en kajar kom montran, og Anker Eskvisten er ganske dømt bra sparsk. Ja, det så her, altså, og herfra, så det ser ut som man kanskje helter av Lutsen, tror jeg, i armene, eller ikke? Så vil det nok frispark til Jonas Flint. Det var Filip som fällt igen. Ja, Kajan färra över nødt till att lägga mera fyra nu rockning vi tog en gång runt han och Janläker alltså ja, det är naktande för Viking och inte för KOI. Nej, inte vis KOI har sett sig nösen efter att spela vi om FM ja. Det står ju allt kan hända så det finns en månad men sannolikt för då är inte särskilt störst. Jakob Andreasen och Isak Simonsen väl in för det. Att då skallar han och han munterfärgen en väldig chans. Mäktigaste chansen till KOI. Här kommer det vara. Ja, här skulle det vara under en av som trust här och så point inlägger och vänster så här och Elias Fär akra fingrar nå och happy för han. Men kvar han kram fram här så skulle lagt allt för att han var ju akra var nej. Det här var en Wojciker och en här men det är ofta som händer att vi snackar med Dayboltar så där. Det visar sig ofta att det väljer spelare som är en grammar och färran som oftast väck. Att det är också idén en annan en väljer spelare mot kanske till en alla spelare. Det står inte att finnas runt omkring skriven av alla spelare som är här att sväga och så rublägas ju ja. Ja, men här ja. Botten kommer väl byggt upp och alla på botten spelar 4 men Kajan är inte så väl. Vi kan också en atterledging som spelar väl av KOI. Ado ständer vi attare stank och Rattla Fröjer. Men här är inte som hjälper honom netto vid returnen som kommer här. Ja, och han avslutar så men kunde kanske räkna han bättre. Så vill lite men det var en boll alltså Elias kör returen härifrån och kan kanske han halvbjärgar och nämligen och ta en vägspelare Kajer tatt på bara tvärs ner och så på. Ja, jag vet inte man är notta men alltså du vet att annars är så det händer här ivrigheten efter att få fäder alltså botten här. Men vi såg den tar till. Nu rör det åter och Isak en annan instrument väl in för åter. Och åter Ado Malmar först tar man då kvar nu. Ado så kommer han in för det och så är han utanför det. Oj ja. Masparsk. Här väntar stå här kan man så se för vilka så hon har inte Schalger till Elias Färs fädersbolten här vi körde nu ut det gott vet en ska man säga en alla spelare ja. Dion Split ja. Och han har längt inkast. Ja, Jakob Andreasen ut. Ja. Och det är väl att nu se Mitchell okej nu prova it. Och där har haft alltså två finast över här så sist löt ner till att kunna skåra det här. Ja. Det är en mål som alla rätt avgjordes. Ja. 5 minuter efter av vanliga lag i halvtid i fighta till. Men näka vi i väl slaktat rätt tog in. Och så kommer Masparchen. Iver och i halvorna Kajan på han. Fram till Pottleskar. Så räknar han fram till på botten. Men här är nekvar Vikingar utan om man och han börjar att fältje. Han häver Jans Bjartal i chassar och han hus som finns i bollen och han är eisen kringsätter av motläggaren men Klaxingar varvade bollen korsne och
få han vissar nu Helder Isak, men han stödde bollen fra sig till motläggaren. Så det var Vikingarna som missar tar bollen efter. Så det är KOI. Jan Spjärtalöj, vi är fram av vunchen och för det här Nådaran tar få in, men Vikingarna stand emot det, sända bollen ut ur Brosteinen och han är färdig ut till inkast till Viking. Ja, så är det 5 minuter här att skifta alltså att han har Viking över syndromarna, man säger alltså. Nu kommer kanske KOI till sista trösten. Nu är det sista nu eller aldrig nu väl ja. Och att har haft alltså två goda stöver då så att han inte då här kunde där kanske finns mer på sjön men ja, det här var väldigt spännande ganska den övrigaste av timeball som var inne omkring bollen här och fick rota väg. Men att Atlant var ju ganska täckt själv ut syndras det var inte akkurat lödningen så jag det inte utleverera ju tar vi till hunden alltså nu är det ganska sent det är tvärmas fram så lägger jag tror faktiskt trutcher ja det ser utleverera okej jag lurar Andreas Lava ska nog in nu om vad jag låter och bollen är kvar i Alvene och som du säger ja vi kan ta lägga trust framåt av Atlant och ta över kvar och vi tar kommer inte nå längre fram vid bollen men nu har det så finns det spalt sig fram vid och från Vikingon. Det kommer fram av Mina. Och till Ahmed Mujdragic med hevran. Så igen Semir. Och så centrar bollen till Jan Spjärtalöj. Han är gott plats av Mina. Räcker inte vid bollen. Lägger han högre med in. Johannes Danielsen. Och så är det Bjärstalöj efter. Littran i 4. Näka lagt. Atle lägger sig ner. Skalla bollen till Brosteinen. Och Semir efter. In till Jan Spjärtalöj. Bollen stöcker sig från honom. Han spelar den så fra sig till Isak Haltje. Isak atter till Bjärstalöj. Högre med in till Jonas Flint. Och han spelar den helt ut i borre. Johannes Danielsen. Littran i 4. Och så vill han skalla ut till Brosteinen. I 2-syften innatter. Pattel Kletskär. Och så prickar bollen innatter Brostein. Adover här. Och Atromse och vad så. Nu är det väl lite kvar utrust av Vikingar. Ja, och fin löta kvar har haft det så sista kvar 5-6 minuter alltså har vi spalt väl isen ja. Nu ska Vikingar skjuta. Ja, Andreas Lava och sånt. Men tog en gång runt han till en två trutcher minuter efter av vanliga lagt och här i Destnon. Men näka blir Ivalest lagt att säga men en är 0-0 och det är anchivast ju att Vikingar ständer sig väl vid en Janleitje, inte KOI. Nej. Men så kan det utgjuta för fram så kan det se att det bestämmer lax i 8-3 mot Nordsjö Väster. En så ju har på där stadväg 0-1 och på 6 så det har ökt om Leisland. 2-0 på 6 mot Sorengnon och ja, det spår om på 6:30 vi kan överhålla KOI. Ja, det kunde ju reellt. Alltså där kommer Janlager så haltar Jaunestigen allt, ja. Och där har man innan just efter i hamn, ja. Så att det blir väl till du på 6 väl och allmänt långt väck då ena för några distans så igen men så fint där kom där en öliga gå gång och näckva sikrar och ända här mot Viking. Det var tandisna så hade vi haft ett vi uppe stroj om FM ja. Vikingar har inkast. Sent han fram i hotne men bollen för att ta till Malspark till KOI. Ja. Malspark till KOI till så teachen. Tar räna att täcka sig fram efter vattnon. Så är det Johannes Bjärtalöj som finns i fast bollen. Han ränar sig där fjärra. Så är det Semir Hatsibulic. Starterna kan miska i så ägnar i halve. Vänstermejen till Isak Haltjen. Fram efter till och så kommer Vikingar i mitten. Kajarner lägger ner för att få bollen åter men här är en frisk maver. Lava maver kommer. Han detter och han får frispark. 1 minut kanske efter av ordinära toy, av vanligare like-toy. Och luktar av 0-0 men vi tar vad sen några goda målmöjligheter och i sätten att hålla inte eller några helt foar och Kvar ju nog haft den största. Atle Gregersen sänder bollen fram i Brostein tja. Oj och här för så Laval om kall men här är det inte bra spark. Så ränner kvar i åter. Isak Simonsen för Mina och bollen räcker fram till vänster igen. Och en Vikingar Eltran och en annan kommer hin och hjälper och i fela får där bollen av och så är det Laval som får en sändning här. Han för in i Brostein och I med för någon och han tacklar han och Oregon som inte men han reser sig åter för bollen en annan affär och Örnsen men klaxingarna har finns Tamerald stone nu. Så Rena för och i kött all upp inväg.
Men Vikingarna är ekvili agrutna reina tarna diamond i den här framtagsrundan. Så där på Kleskar. Och så är det Ado. Och på Kleskar. Stekker sin dra. Hikker at Romse. Og Isak at han fyrer. Fær bolten. På Latter. Og Semir. Vojere til Jonas. Kai og Tisjen Ekfalk fram nu. Så får han litt av bolten fram i Brostein. Og Erlinger her. Øtjende bolten. Ut av vattnon. Innkast til KOI. Og innkast Tisjen. Og Johannes Danielsen har bolten høyre med inn. Inne i Brostein. Og her fær Johannes Bjartdal ikke bolten visser. Han misser han ut av. Og det er malspark til... Ja, vi måste göra likaren till att så inte touch 12 minuter har varit finast till ontralt och här kanske kan vi mer och har haft sällan någon att gå möjlighet och så att jag läser inte för färra bollen här så läser bollen kan hoppa runt in i 5 meter här men alltså ontralt det är öliga gott så sysslötna och så spelar jag blir det inte sin rör. Ja. Och Kajan har fick färra bollen åter men Vikingarna är i isen här och så vant jag att vi I halde jag tog en fer nu. Så får det så jag kvartar lägga trätt. Mål i Ronaldsson är HP 8-2-0. Ja. 4 minuter har lagt att sätta. 4 minuter har lagt att trätt. Vanliga lagt in i av. 4 minuter efter. Och här är framvis 0-0. Stora spänningar. Ein helt, andre helten helter at det her finnes å slå. Hin helten avtalnast av få i mål, og til klaksjingene som vilja vinna av dysten. Her var bruk for å vinnes ned dysten. Og tar røyna eisne. Til tar som røyna nå. Jonas Bjartaløy. Jonas Flint Rasmussen. Og så er det Johannes Danielsen, og han misser bolten ut her. Halvtid her høyre med inn. Innkast til Viking. Janus Jakobsen. Teker inkasten. Til Djordjevic. Og han får nytt inkast og rekka midlinjerna. Janus Jakobsen skal takka inkast. Froe. Janus. Og så att det till målmannen Joe Wichinkon. Han lägger han ut efter högre mejen till Gerst. Det gör framåt till Andreas Lava som ränner att släppa han till strax här. Och han får frispark. Han var okej, ja. Det ser ut som han tog ju men det kanske mer en fordring från det Isak. Ja. Kanske bara stilla sig och liksom en oj. Det var ju inte alltid sett Jonsson, ja. Men det är alltså undrar det får inte så slut. Ja, så slutningen där är det spännande att köra och tar över inte spalt alltid. Ja, bestämt. Och det är det att det spelar moast och det blir bättre plats och det klarar spela fram vid första trusten så tänker jag. Så då Viking kan ner väl in 4 och Almer ska över Maldon. Ser det stora chanser. Lava. Jag håller det var Lava. Eller Gerst, jag vet. Ja, Gerst plejer vara där också när jag. Han smejsar fram vid hantar stånk. Hade kunde akkurat samma. Ja, här vi snackar centimeter här allt. Så här är en stor part chanser i part KOI och Janne tar i Ado skalla i för uppnormale och Malmö Holbjerga och Anchen. Fick sätta han i öppen mål och hetta var lugga stora chanser. Vi spelar i betojna. 1-2 minuter är ganska att han må 4 som var lagt att 30 är det farner. Och här är framvis 0-0. 0-0. Och Vikingarna har inkast. Och bollen är till Djordjevic. Så missar han bollen. Och så Lukas som Finke tar Mäle 4 sig här. Hemma Askvarner. 4 schema skoraner men till nog bara gott. Men nu då Larvikingar reisne så tog en arbeid her, og her få eisene fætra botten og om at lyska seg innom verjene til KOI, men det enda den ikke vi kortene. KOI regner en annen fyr. Johannes Bjartaløy, framme til Pott Leskar. Stinker han ut og i venstre søye til Isak også. Så kommer Vikingarna i midten, men nu ble Hotnanspark. Halvdige, Hotnanspark til KOI. En av dem og sørste må legge noen tjaklaksjengon. Tar må teka alt for fram nu. Og
Jag vet inte om det är Dion eller kvart är som täcker det här Hotna sparkar. Det är färdiga skujman nu. Center. Hotna spark till KOI. Och där kommer här. Där kommer väl en 4. Och Bottenberg skallar ut från. La väl annars. Och så en annan affär. Kan nu in i Brostein vid bollen. Attra backlinna. Och nej, inte nöjt Hotna spark. Vi kan få botten vissar ut ur Brostein. Och Georgievic kändrar framåt till Adeshin alla ball. Men ränner han ända mannen av sig. Där ger han inte. Där ger han inte. Klaxskinkan är varvajda stövna och tar. Och så är Liot här och i norra gatan. Där kom 8 mål. Och just här topptesten mellan Wojciech och KOI 0-0. Och det är ett urslet som gagnar Wojciech bättre än KOI. Jag också att där kanske halva vägna tolkar det här som en seger ändå. Tar varvajda Larslena som är 5 steg att till KOI. Och nu får jag fackast vid diston och det berusar att det har varit tungt för KOI att få Wojciech åter. Men inte omöjligt. Men det var en likla distor. Och en jaunläker också var efter boken till Wojciech hovast här och tar som har haft hemmavall. Och det är inte så att skilja att här grås och nyer här i 17 hållet. Det har varit bättre i 17 hållet än i 4 hållet. Men 0-0 berusar att Wojciech ständer väl och i strämbanen är att entervinna. Mästarheitet har varvajda Larslena och är i 8 vid 5 stigen till nästa lige. Men då kan det vara att KOI får ett annat lig under ligen av sig. Och tog över Jauner och Öronplatsen. Samma vid 6-30 beträffande vi finner till av sajterna. Inte den bästa distren, fotbollsliga, underhålls som underhållt. Till testvärd spel i Sinter således. Fornek. Vi lång consenting och närdiston och första så någon där battna är kanske här mot ända någon här Line låter sig mer efter att Arena. Ja, och här har vi så Lishiparancha Wojciech Atla Gregersen. Ja. Han ska rena på det här. Efter det på. Det är inte så stort men låt höra. Det var Johan så jag vill så få som mikrofonen sitt närre. Ja. Ja, Atla 0-0, det kan Atla tider nökter. Ja, så vi vill då gärna vinna och i halvtid så vi tar några chanser så kan locka det. Men alltså ta allt som så kommer vi bruka Steam och en dark under ganska men vi färdas